Tá perfeita, velho. E ali, olha. Nei. Vent, det blir... Ah, ja. Hallå, og velkommen til en ny vlogg. I dag er det lørdag hos meg. Og jeg holder just nu på å ta ut hestene. Det var veldig kaldt innomhus, men når jeg kom ut så var det faktisk litt skjønere. Det kjennes jo litt så heldent at det kaller i vårt hem. Det var det utomhus. Nu var faktisk solen kommet frem og sa, jeg kan ta en tygge gräs. Skal jeg gjøre? Jeg tar litt grøn gräs på vägen. Litt ogrässkit. Nå skal jeg ta ut dem her, og sen skal jeg fixa stället. Jag ska dona lite på gården här och så ska som jag sa förra vloggen, jag ska laga lite småsaker här som stör mitt huvud. Så jag får såna brytna grejer och så här söndert någon grej där och någon grej där. Mattias håller på med grinden. Jag ska kolla lite hur det blir med den sen också. Men nu ska vi ta ut de här små glättisarna. Ja, här kommer nästa lilla buse. Och han startade ju morgon med att fördava sin krubba igen. För er som nu följer mig på Snapchat också så visar jag att jag hade lagat den och var så nöjd. Men han har pajat den igen. Men han har knäckt skriven så att vi kan fixa en ny skriv på den. Jag ska gå och hämta den nu och lösa det också. Ett av de här små bekymmerna som måste lösas. Så, så har krubben ut i morse. Japp. Skriven där har knäckts av in i väggen. Så jag får hämta grejer till det och lösa det på en gång tänkte jag. Så nu ska vi se om jag kan lösa bekymret. Jag har varit och hämtat en ny här. Men mitt enda bekymmer är ju nu att halva skriven är ju inne kvar i väggen. Och det är inte så bra för jag har inte så mycket hål här i den här väggen. Så jag ser om den kan gå bredvid där på något vis. Tänkte jag se om det går att lösa på något jäkla vänster. Nu ska jag först borra igenom plasten. Så ser jag vad jag håller på med, tänkte jag. Så vi hittar hålet här. Det är lite mörkt här inne. Men där är ni hål. Ja, den är väl kvar där inne. Jätteroligt detta liksom. Kommer inte att gå detta här, kan jag lova. Vi kommer att få söka göra ett nytt hål. Och det är inte det lättaste i den här väggen. Det är plåt vi ska igenom. Vi ska först igenom plåt. Så det här var min skoj. Det är det man vill ha en stack. Fan som jag. Nej, detta gör jag inte. Skitjobbigt. Åh, vilket jobbigt projekt det var. Mattias har kommit till inredningen och ska hjälpa mig. För att det här var inte lätt. Alltså, det var ju... Han hittade en annan lösning, Mattias, genom de som redan bara... Jag får visa den färdig. Nu ska jag mocka i alla fall. Vet du, du tycker inte att du är mammi? Nej, åh oh, nej. Du bara hoppar över grinden för att vara med mamma hela tiden. Ja. Älsklingen, dig. Du måste kunna vara lite själv också på gården. Du kan inte vara med mamma hela tiden. Nu gör vi. Det går upp i hjärtat. Nu är busig. Nu är busig. Bebefjant. Är det här? Ja. Så. Kör vi nästa box. Bebe. Då är vi. Ja, du druckit. Ska vi samla slemmet här i soppe? Mäck eller mäck? Lite till. Tack, räcka.
ska backa bak den där. Så bara harvarna kommer att ligga så och sen. Och sen kommer transporten och vara. Så det är lite ordning och reda. Men den väger ju ton där med vattnet nu. Så det var inte det lättaste. Mycket bra! Räcker! Det var bra där! Så, sågar vi den. Nu har vi med det. Var är inte där nu? Det var synen, eller hur? Ännu mer från dörrmålet ju. Ja. Och vi håller på att fixa plankan här. Och ja, plankan ligger där. I vatten. Att den har varit sönder så får vi spika upp den nu. Så ja, sen ska vi göra kontakt. Pojkarna. Så. Så, laget. Ja, det är bra. Nu ska vi hämta kontan. Hämta kontan. Till the end, don't be to pretend again.
Ser du att du får hålla lite mer, ja. Det gör jag. Kan du nästan hålla lite tajtare så. Precis, om du ser att den lina slutar så försöker man bara köra jämnt med den hela tiden ner. Så brukar det bli bra. De här är rätt mycket lindor, ser du att det är mycket linda på dem. Då får man ta en extra så man kommer fram till stretchen. Och där nu kan du trycka till så du drar till lite härifrån och bakåt. Oj, tjong. Täcka hela den där. Nu, så. Jag måste inte vad det ser ut. Så, jag måste. Körde de så sakta sig. Konten. Jag stänger grinden. Ska vi göra. Grindarna. Japp. Oj. Det går bra nu liksom. Vänta. Så. Konten här lägger att följa John med Amelie. Jag tycker om Amelie, sa han. Hon brukar gå lite med honom först här och spänna lite och gå lite. Bara för att han inte ska få saltvång i onödan. Dessa unghästar. Lite horsemanship. Men om jag kan smita så gör jag gärna det, sa han. Amelie ska ta fram lite. Och jag ska springa in och hämta en jacka faktiskt. För nu börjar bli lite kyla här igen. Kände. Så söta, ja. Så söta. Unga båda två. Två ungdomar kan man säga att ni är ju. Den ena ordentligare än den andra. Eller hur?
ska vi gå in på vänster varv som är kontrans lilla svåra varv. Så en liten åtta här nu tror hon gör. Ja, nu är det. Ja, hon byter varv lite hela tiden så hon ska få träna lite mer. Duktig! Gick jättebra ju. Jag ska lite extra precis innan bommen. Mm. Då lyfter hon bättre på benen. Ja, så jag med dig lite med. Men det är jättebra övning. Ja, lite mer vaken. Han är ju inte riktigt vaken, men han är lite piggare idag ändå. Ja. Han är lite loj, den här. Lite nonchalant kan vi säga. Eller hur? Men det är jättebra träning där nu. Han är verkligen med dig på åttorna i svängarna liksom. Du ser ju vilken skillnad bara på detta lilla. Ja, jag såg det. Jag skulle precis filma där men jag hann inte riktigt med. Men jag såg att han tog den jättebra liksom. Jag sa förklara det lite att han har ett bekymmer med vänster i munnen och lägger in bogen i vänstervarvet liksom. Men antagligen för att han behöver styrka. Ja. Så man får jobba på lite i varven. Och bygga upp lite muklar liksom. Ja. Det tycker jag nog. Och vi ser hur det blir om vi... om vi hinner hoppa lite imorgon kanske. Vi får se. Mm. Testa gränserna. Han kan ibland. Testa med lite nu för tiden. Kan man göra om man vill. Ja, ska man bocka lite och så prova. Kan gå bra med henne kanske. Jag testar lite om jag kan bli av med Amelie. Slipper undan det här jobbiga. Fina. Fina, ja. Ja, det går jättebra. Ja, man testar den där med, ja. Ta lite mer piggare där, men det är bra. Man testar lite gränserna i det. Framåt bara. Smacka. Bra. Bara fram med han där. Jättebra, Amelie. Det är ju lite som att man är känslig bara mot skinken lite grann där också, Amelie. Så sur kan han bli ju. Jag har hittat en glasögon. Ja, det är Louise. De har legat där ett tag. Jättebra. Så du, hittar du glasögon? Ja. De passar dig. Så, nu har vi ridit. Han var lite bisen idag. Han var lite bisen idag. Han får bocka lite när vi ska galoppera. Det är jätteroligt att behöva galoppera. Han har varit jätteroligt.
släpp bettet då. Sen börjar du bete på betten, lille kont. Lille kont. Hallå. Kom, Gunther. Kom då. Ja, kom då. Kom hela vägen. Nu är den vita springaren ute och ska skita i duschfilten. Hur han gör just nu. Ja. Nu står jag dig när du bajsar. Vad sur du blev, ja. Vad sur du blev. Sen ska jag ruina det. Och sen ska jag ut och... Han ska få ut och... Springa lite, var tanken. Nej, drullen. Oj, nu fastnade han på kralet. Nu ska vi plocka upp sen. Japp. Vi ska rikta dig lite grann, smidig. Ja, det ska vi göra. Är du helt skitig? Är du så skitig? Och du har ingen mat kvar. Nej, du har ingen mat kvar, känns det som. Ja, mamma smyger på dig. Mamma smyger, svarte. Ja. Är du snygging? Ja, jag är snygging, mamma. Jag är snygging, men jag är... Så irriterad för alla flugor jag har, Susanne. Och inte har något sår. Jag såg det. Det är riktigt så varm. Bättre än det här kan du faktiskt. Nu känner jag att vi drar pipsvängar här idag. Lite för mycket pipsvängar vi. Nej! Hör du! Nu börjar vi dra lite för mycket pipsvängar.
Nej, så tycker den här lille bruden, han har inte gjort något på ett tag. Så tycker han att han kan göra som han själv vill hela tiden, känns det som. Men det kan man inte riktigt göra. Nej. Inte riktigt. Nu står vi stilla. Hallå. Fokus nu, tack. Ja. Så. Men det var ju hemskt vad bråkigt. Vad gör du? Lilla älsklingen. Du. Nej, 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 nej. Vad är det här för tramp? Nej. Så. Jaja. Jag vet att flugan är skitirriterande. Men nu får vi ha lite strukturerat på grejer bara så tack. Det gör man själv vill hela tiden. Bara skita i allt liksom. Nej. Hörru. Alltså det ser ut som att du väntar på godis eller någonting. Hela tiden. Hörru. Inte du en vuxen kille känns det som du ska vara. Men du vet fan hur han är. Nu ska jag få gå ut. Jag ska bara ha den här idag tänkte jag. Ja. Du är lite latsatta ibland. Vill gärna gina överallt. Kom lite gubben. Ja, rätt. Duktig. Ögonen bara rinner på mig. Mycket bra. Fick du inga bag and track idag? Nej. Alltså mamma är lite glad för den här gamla klassiska skadronen i blamstor. Är jag? Yes, I am. Fy, mina ögon. Här, sätter du snö. Vad händer? Oj. Där får bommen. Ska du säga hej till vloggen, Brian? Hej, hej. Hej, hej. Vi ska... Och nu trodde BB det kom någon bara för det. Nu ska jag sätta in de här hindren vid de andra hindren. Det är ganska bra. Jag vill ha en dansk vlogg så kan ni säga till. Så kan Brian göra den. Inte jag. Jag kan göra en tysk vlogg kanske. Nej, knappast. Kynixen på kvällsingen. Jag kommer inte riktigt ihåg när jag filmade sist faktiskt. För att jag fick lite sockerfall och blev... lite hungrig och fick gå in och äta vad jag mår illa lite. Och frossa har jag. Och lite ont i halsen. Och nu gnäller jag jättemycket, jag märker det. Jag slutar gnälla liksom. Men jag står nu i stallet i alla fall och ska... Brian och Mattias har hjälpt till lite här och jag har plockat in lite krukor med blommor och tagit in inför vintern och lite möbler och sånt. Och nu ska jag... gå och ge lite kvällsmat till pollarna.
tänkte jag. Oj, nu ser jag inte mer. Det blir jättemörkt där. Och sen så ska jag släcka och stänga stallet för kvällen, tänkte jag. Och sen tror jag att jag ska gå in och ta det lite lugnt. För att jag känner att jag blev jätteförkyld och fick skitont i halsen på noll tid, kändes det som. Det bara... Så, nu är din krubba färdig. Ja. Nu är krubban färdig. Nu blir den lite hög. Ta någon som ni kan se. Den är inte jättehög. Den är rätt stor. Killen börjar bli lite maffig nu. Ja, det börjar bli lite maffig. Snygg. Men han får ha den där nu. Lite högre. Yes. Men annars har vi ju gjort lite nytta. Jag fick som sagt inte vara inte med kameran överallt här idag. Jag glömde bort den lite på vägen. Men vi har fixat lite på gården och sånt i alla fall. Och ja, jag tänker väl så att jag tar och avslutar här. För det kommer inte hända så mycket mer hemma hos mig nu. Så att jag ska gå in, slänga på mig mjukiskläder och kolla på en film och med en filt, för att jag har lite frossa, känns det som. Men hoppas ni tyckte det var roligt att kolla idag i alla fall. Och gjorde det så tumma gärna upp klippet. Det gör mig oss jätteglada. Plus att om du inte prenumererar så gå gärna in och prenumerera. Och glöm inte att trycka på den här lilla klockan, squadklockan, så att varenda gång vi lägger upp en video så får ni en notification om det. Så ni inte glömmer någon film. Och vill du kommentera någonting så gör mer gärna det. Det är bara roligt. Ha det gott till nästa gång vi syns. Hej då!